Detta är ett samtal från en intagen inom kriminalvården. För att acceptera, tryck fyrkant. Hej, god morgon. God morgon, Johanna. I över ett års tid har vi haft kontinuerlig telefonkontakt med den livstidsdömda Johanna Möller. Hur är det läget med dig då? Jo, det är okej. Förra gången vi pratade vid så pratade vi ju om kvällen när din pappa mördades. Planen har hela tiden varit att träffas ansikte mot ansikte. Men coronarestriktionerna har omöjliggjort ett sånt möte. Och jag läser ju på kriminalvården varje dag för att se om det liksom ändras någonting, men det gör det inte så bra. Om ni inte får komma hit någon gång, så ska ni, vad ska vi göra då? Det är helt sjukt det här. Ja, det är helt sjukt, men så är det. Intervjun skjuts upp, gång på gång. Fram tills nu. Nu har vi väntat på att få ses. Och vi har ju tid på oss. Mm. Och du vet, jag kommer inte sitta så där och humma. Och då kommer jag med hela tiden på det är du som ska höras. Så jag tänkte om vi börjar kort med att den bilden som du beskriver av dig själv under alla de timmar är det ju. Ja. Många, många timmar som vi har pratat. Ja. Det är ju inte den bilden som svenska folket har av dig. Nej. För svenska folket tycker ju att de har en bild av dig. Mm. Hur skiljer sig den bilden, tror du, från den verkliga bilden? Jag har ju inte läst så mycket. Men jag har ju förstått via andra att de har målat ut mig som en psykopat som utnyttjar andra människor, som ljuger. Och få det kastat i ansiktet, men jag kan inte ens beskriva den känslan. Och väldigt snabbt, tänker jag, så började man ju skriva om dig i tidningen. Mm. Ja, redan i augusti 2016 så stod det att jag var skyldig i stort sett. Jag tror jag var så chockad av allt som hade hänt. Så vi skrattade nog mest bort det. Vi tänkte, vad i helvete är det som försiggår? Men känner du att det är helt taget från luften, eller har du någon skuld i det som har hänt? Att du har skildrat som du har gjort i tidningarna? Nej. Det är en person jag inte ens känner igen. Varför? Varför vill en media hänga ut en person på det sättet? Alltså det blir ju ett ganska monstruöst porträtt av Johanna Möller som framträder i och med all den här rapporteringen. Med fokuset på att hon ska vara så egoistisk och att hon ska vara så kall liksom, och kalkylerande och manipulativ. Att, liksom, att ha en tydlig skurk är ju liksom narrativt gångbart, narrativt intressant. Och så himla mycket av den här porträtteringen kring Johanna Möller har varit fokuserad på att hon är och gör fel på många sätt som absolut inte har med själva morddomen att göra. Så det stora felet någonstans har väl varit att man inte fokuserat på brottet. Man har fokuserat på personen. Man har fokuserat på att skapa ett monster. Kan du berätta hur det gick till när du fick dödsbudet? Det ringde på dörren. Jättetidigt. Och då tänkte jag att det var min son som hade hittat på någonting. Så jag går och öppnar och så ser jag en polis. Det var bara en polis som stod där. Så vi går in och sätter oss i köket. Då säger han att min pappa är död. Han säger inte vad som har hänt. Eller han säger att din pappa är död. Och sen då frågade jag om min mamma. Jag tror inte ens han svarade på det. Jag tror inte han visste. Du frågade om din mamma var död också? Ja. För jag visste att de var ute på deras landställe. Men då förstod du direkt att det var någon utifrån som hade dödat dem? Nej. Det är ingenting man kan tänka sig. Men sen så går polisen. Jag sitter bara kvar vid bordet. Visste du då vad som hade hänt? Nej, jag visste inte. Han sa att min mamma låg på sjukhuset.
Så jag ringer ju till min, eller jag smsar min syster och vi ska åka och kolla hur mamma mår. Du och din syster? Ja, men hon åker utan mig. Så jag ringer upp till sjukhuset och söker min mamma. Men då hade de redan satt upp mig på en lista och misstänkte att jag fick inte åka dit. Och då, men då måste du ha förstått att det har hänt. Det är liksom inte en hjärtinfarkt som har inträffat här utan... Nej. När förstod du att det var något våldsamt som hade hänt? Polisen måste ha sagt det. Jag kommer inte ihåg riktigt hur det var. Men kommer du ihåg då vad din tanke var om vem som kan ha gjort det här? Nej. Jag hade ju bjudit in Mohammed Rajabi i min familj. I mitt hem. Jag litade ju på honom. Men sen när han kliver upp på morgonen, kanske vid 10 eller någonting, då säger han att jag har mördat din pappa. Då säger jag nej. Du vet. Tänk dig själv om den du har litat på och bjudit in i din familj plötsligt säger att det var jag som mördade din pappa. Han säger det alltså? Ja. Och hur var din reaktion då? Efter en stund jag började gråta. Jag slog han i ansiktet, kommer jag ihåg. Sen började jag skratta. Sen slog jag han igen. Och sen så sa jag åt honom, du får absolut inte berätta det här för någon. För jag visste att om det skulle komma fram, då hade ju min mamma för evigt hatat mig. Var det en tanke att anmäla honom då? Nej, min enda tanke var att ingen skulle få veta att det var han. För vi har alltid skyddat min mamma från obehagliga saker. Men vad tänkte du då? Du levde med en man som erkänner att han har dödat dina föräldrar. Nej, det gick inte in. Du vet, det gick inte in på någon i hela min familj. Vi gick på Tivoli dagen efter. Ingen förstod, tror jag. Alltså, min hjärna är ju van att bara ösa allt i ryggsäcken. Ös bort det. Sen finns det inte mer. Och gå vidare. Så du frågar inte heller? Försöker inte ta reda på varför, eller...? Nej, jag tror inte det.